Hej Kulturrådet, vi ska berätta om våran pjäs. Den handlar om att vara intellektuell och vilket ansvar det medför. Vi kan börja till exempel i antikens Grekland och demokratin Aten. Där ju en mycket känd filosof blev ställd inför rätta därför att han hade förlett ungdomen. Hans värsta brott var emellertid inte att han hade gjort det utan att han inte ångrade sig. Och demokratin i Aten tog så illa vid sig att de dömde honom till döden. Frågan är, gjorde de rätt eller gjorde de fel? Var hans sätt att formulera frågor så skadliga för demokratin att det var bäst att göra sig av med denna person? Samma frågor kan vi ställa även i vår tid. Vi har till exempel en världsberömd journalist som just nu sitter i ett fängelse i England och väntar på att eventuellt utvisas till USA därför att han har avslöjat krigsförbrytelser. Och Sverige har också sin lilla del i denna historia. Vidare kan vi tänka på andra intellektuella, till exempel en Nobelpristagare i litteratur som har klargjort sina ståndpunkter på ett sätt som inte har väckt allmän beundran i alla läger. Vad får man säga? Och vad är skadligt? Finns det en skadlig sanning? Klarar inte samhället av en öppen, prövande hållning? Eller är det bäst att vi alla sluter oss samman till en version av vad som faktiskt händer och har hänt och kommer att hända? Och sen, ja, till min vänster sida ser ni en fritänkare, författare, kanske teaterskapare, filosof. Och här till höger sitter jag som ska vara en statlig system, en som håller allt inom vissa ramar, att vi mår bra både inom en stad, en stat eller globalt. På det sättet jag kommer att döma den människa som är här bredvid mig för att han är för fri i sina tänkande, han är för fri i sina åsikter mot omvärlden och ställer många konstiga frågor som går inte att besvara alla. Och det är inte alls bra, och det betyder inte att det är bra för alla heller. På så sätt jag är här för att bevara lite sanningen, lite ramar som angår alla. Och han är en som kommer ifrågasätta det som systemet erbjuder en individ i det samhället vi lever. Ja, det är en pjäs som kommer att ställa många frågor, både till publiken, som kommer att vara vår offentlig opinion, alltså de som kommer att tänka och tycka alla våra ställningstagandet. Och media bakom oss kommer att ställa också sina, eller prägla mycket hur vi tänker, både han och jag, men också publiken, för att vi vet att media finns, eller kliver in i alla våra livsvävnad och bestämmer dem ganska mycket. Så, en pjäs som kan ställa till frågor mycket det vi går igenom idag, lika väl som vi har gått igenom historiskt sett, med tanke att jag kommer från Balkan och vet att vissa sanningar är rätta och vissa är fela att uttalas högt. Så, vi kommer att ställa just de sanningar framför publiken och höra både oss själva och sen höra publiken i en pjäs som heter Till Doms. Och vi hoppas att vi kommer till någon vettig svar eller rätt dö till oss. Tack så mycket. Tack.